Jag kan inte gå, ingen fattar hur jag mår. Jag är fattad från igår igen. Vad du ger mig något jag inte tar. Snälla se mig var du står. Jag minns inget från igår, min vän. Vad du ger mig. Hej hörni och välkomna tillbaka till en ny video. Jag är på Arlanda Airport. Jag ska berätta en sak i taget här nu. Men fan, hoppas det är bra med allihopa. Tack för all pepp på senaste videorna. Det är, utan er pepp så pallar man inte hålla på med det här. På Arlanda. Och vi ska iväg till Arvidsjaur. Men sen ska vi till Arjeplog. För vi är bjudna av Mercedes Sverige. Med deras VIP-kunder. Jag tror det är typ 10-14 stycken VIP-kunder som är med. Och ska få köra deras nya AMG-bilar på isen. Plus massa mer. Ja, det här vill ni inte missa. Det är liksom tyska AMG som har bjudit med kunder. Så att det är massa utlänningar också. Så att jag är så jävla peppad. Men det var 4 dagar, så jag vill inte betala Abbe för att följa med så jävla länge. För att det blir lite dyrt liksom. Så Ilona skulle filma, men då kommer vi till det. Vi kom till incheckningen i morse. Hade inget pass, inget körkort. Så hon kunde inte checka in. Så fick vi börja rodda med och be en taxi och hämta passet i min bil hemma hos Chant och köra det fort som fan till Arlanda. Så där är vi nu. Jag vet inte om hon hinner. Jag är inne i alla fall. Och flyget går om 30 minuter. Så att, ja. Alltså det kan aldrig gå smutt alltså. Hon är en jävla slarv. Men hon brukar vara bra på att lösa saker. Det ska hon ha. Men spänn fast. Nu åker vi till Arjeplog. Det lär ju bli en sjuhelvetes helg. Och sen kanske det händer något mer efter. Jag gillar att göra mer grejer i varje video. Det har ni nog märkt. Så att, häng med bara. Puss på er, hej. Ja, du har det. Mm. Det har faktiskt inte hänt, det har inte lärt mig. Nej, men det här nej. Var, det jag lovar, det här var sista gången. Okej. Kloster där, tryckte vi det? Ja. Arvidsjaur. Det hade jag inte förväntat mig i Arvidsjaur. Att det skulle vara helt, det är fan värre än Arlanda där inne. Nu så nu är vi framme i Arjeplog och vi har fått hotellkort och skit här nu, så ja, nu, det är ju sånt jävla späckat schema, vilket är kul alltså. Det är ju tråkigt när man bara får sitta still och vänta. Och vi ska köra direkt nu när vi har precis kommit hit. Så att ja, alla ska väl bara byta om till varmare kläder för att det är svinkallt. Det här är alltid lika kul. Jag har bott väldigt mycket på hotell, men det är alltid lika kul. Dörren ser bra ut. Och det här behöver heller aldrig funka. Alltså så här, det här har ju hänt flera gånger. Nu var det långt att gå. Och ibland, alltså känslan när man väl har kommit fram någonstans och ska öppna och så bara blinkar det bara rött. Då blir man ju galen. Åh nej, det är ju, ja men kolla. Coolt! AMG, men det här är ju skitballt. Ja, en handduk. Va? Och en buff, är det inte? Jo, och mössa. Eller ja, det gjorde en tjock buff. Fint. Eller vad fan, jaha den är fodrad och inte. Och en mysse. Fan, skön. Snygg. Men. T-shirt. Sviker aldrig T-shirt. Ja men nice. Jävlar vad varmt det var. AMG. Coolt att det står det. Welcome to the world's fastest family. We're glad to have you with us at our AMG winter experience. Ja, det här blir coolt. Peppar. Det är kul att ni får hänga med på sånt här. Jag har aldrig upplevt sånt här förut heller. Så första gången för mig. Säkert första gången för många av er som tittar. Nu jävlar åker vi. Kolla på vädret. Wow. Tänk att få dra ut med helt nya AMG-bilar. På isen. Mm. Det kommer bli helt jävla galen. Hur många kommer gå sönder? 25 000 i självrisk är det. Ja. Det tar jag. Alltså får jag bara hålla järnet så tar jag det. Vad jävlar. Dra på ett helvete. Hur peppar John? Släpp ut mig. Det är influencer-koncept nu. Så det är fan vad sjukt det känns. Fy fan vad sjukt. Så det där är ju ordentliga maskiner. Ja, ja. Fy helvete. Det är en GT63 AMG. Alltså, det där kommer vara som att köra ett jävla as. Vad är det som händer? Fan vad sjukt. Vill du kikla sig lite nu eller? Vilken ska man ta? Det är som en godisfabrik alltså. Ja. Det här är as.
Varenda bil här står och går. Ja, det är feeling. Vad fan är det som händer? Alltså vilket jävla content jag bjuder på. Alltså är inte det helt sjukt? Jag höll på att lägga ut den. Varsågod, varsågod. Är det en till varje person eller så är det bara ta någon eller vad? Mm. Det här trodde jag inte. Det är värre dubben på ett vanligt dubbdäck. Det är otel, alltså så här, den sticker upp ovanför däcken, förstår du? Satan i helvete, det är en ny bil, det är bara nya bilar. Mm. Kolla, det är en skydd på dem i fram för de har skydd på alla. Det var lite för få bilar där ute. Så att det finns två hangarer till. Och tänk dig, det här är liksom Mercas, det är... Det är alla bil, typ alla bil verkar ha i såna här ställen i Arjeplog. Det är helt sjukt. Så vilka grejer får uppleva, va? Du fattar ingenting. Nej, du fattar inte vad det är. Jag fattar inte. När jag såg det, jag tänkte bara. Du fattar ingenting. Är det någon jävla så här som i Kalle Anka, du vet, när de drog upp det här. Så det såg ut som sommar, vet du. Ja. Så jag trodde det var sånt först. De har ställt fram brio och stått mig. Ja. Can I pee outside here? Of course you can. I mean, sometimes you can't pee on snow because it looks bad, you know. It looks pretty at all. Vill ni ha hjälp? Nu körde vi en C43 AMG. Bakhjulsdriven, det är kul. Men nu ska vi köra en A45 AMG. Fyrhjulsdriven, liten bil. Det är som en liten VRC-bil. Alltså förstår du, nej, inte i närheten. Men liten fyrhjulsdriven som rally. Det gillar jag. Nej, med i Arjeplog. I Arjeplog. Jag ringer sen. Ja. Bra, hej. Mormor på ringer. Jag får dåligt samvete när jag inte svarar. Det ser ut som våran inuti i lådan. Ja. Här får man ju ta i lite för att det ska släppa. Ja. Okej, vi har bytt bana nu så då kanske man inte ska öppna upp så jävla. Fan, det här ser du. Vilken liten bana, det var ju inte alls kul. Jag vet ju varför de har en sån här bana, för det går för fort annars. Gör det? Ja. Det är typ 7 svängar. Ja, och de där ute är inte ens kul. Ja, men det är ju roligare med vallar som man har lite koll på. Ja, exakt. Bra där. Där är gött. Det är halt där. Det är ju dragen här. Men det här är lite roligare att köra. Man tänker så här, som att man är på ett rally. Så här. Inte tänka sladd utan man ska komma fram fort. Ja, men det är det jag tycker. Alltså jag är inte så mycket driftkille, utan så här, okej, nu ska vi runt på banan liksom. Ja, men tänk inte på sladda här, då kommer det ha kul. Då åker jag dit och ska. Lugna ner, Shante. Ingen jävla respekt. Är det det? Tarek, han är också helt på gröten. Sån där lugn jävel som det brinner när han sätter sig i en bil. Men det klipper på. Klipp på. Exakt det här gjorde du nyss, eller inte nyss utan i början, man får så här snyggt. Men det åker långsamt så här ut, man bara ja, då kommer jag hamna här snart. Jag vill ha raksträcka med den här bilen. Nu kommer det. Gamer för just 100 på mätaren.
Den växlar ju bara, sen så greppar det där till slut. Och han har dragit också. Det här är ju mycket roligare. Snyggt. Snyggt. Men nu stack ju instruktören, så nu törs man ju. Nu får du köra. Han måste bli galen. Ja, perfekt. Då kör du det. Det är en ny dag. Och idag gäller det. Eller hur? Vi ska minst två hål. Då har man gjort det som, vet jag. Ja, det är att köra fast bara. Ja. Ladda fullt. Igår fick vi kom hit ganska sent, så vi fick bara känna på det lite så här på. Det var ju mörkt och känna lite på de små banor med en A45 AMG och en C43, va. Men det var en nice. Det var C63. Nej. Jo, det var jag gammal. Ja, det lät gött. Båda lät gött faktiskt. Men så idag ska vi få köra den här elbilen EQ, ja, något. EQE AMG. EQE AMG. Och de första C63:orna i världen. E-performance. Ja. C63 S E-performance. Formatic Plus. Ja, alltså det är 700 hästar de. Så det här blir jävligt kul. Och vi ska åka hela jävla dagen, så att det är bara att ni hänger med. Kolla här då. EQE, eller vad heter den? EQS AMG, eller vad heter den? Kommer du ihåg? Men där borta är nya C63 S E-performance. Jag ska berätta lite om bilen så här, men den där bilen finns ju inte. Eller ja, den är ju släppt bilder på den i typ slutet av förra året. Men den finns ju inte än. Så att vi får köra den där bilen och sladda, det är ju helt sjukt. Vi ska få se den sen. Många har ju varit lite skeptiska till de här nya C63-erna, för att en C63 ska ju vara liksom V8 och låta som fan. Det har de alltid gjort. Och nu så har det blivit en fyrcylindrig liksom motor med hybridsystem på. Sitter en elmotor på bakaxeln. Men jag tror att den där är, alltså det är 680 häst och 1000 newton i vrid. Fyrcylindriga motorer förr i så här rallybilar, eller nu också, de kör ju fyrcylindrigt. Det är ju king. Vad fan har hänt? Alltså, man fick välja vilken bil man ville här. Så sätter jag min elbil. Har det brunnit? Är det nu man bara håller järnet igenom här? Alla får ha sin bil också, det är helt sjukt. Här. Ut och lek! Nu är Powerful på. Vad fan? Fy fan! Fan vad... Det är så stört med el alltså. Fan, den är nice. Jag vet inte vad det här är för jävla... Det här är ju typ samma, det här är samma mönster som de har på... AMG One. Ja, AMG One och du kan få på Black Seriesen. Hon vill ha med mig, jag siktar inte rätt ikväll. Så jag får vandra ensam i natten. Nej, jag vandrar ensam i natten. Snubblar runt i parken, ligger jag på marken. Jag tror det blir en lång natt.
Där är de, nya C63 AMG, och vi ska få köra den. Fyrhjulsdriven, elmotor, 700 häst. Ja, inte helt el, men. Ja, nu ska vi byta här. Jag gillade EQ. Ja, hur den skickar iväg baken så snabbt. Okej. Okay. Vi får inte sladda på vägen hit. Sorry. Ja, det var bra ljud. Då får vi åka på en riktig jävla skitbana. Ja, men det här är ju bara så här typ fyrkant. Värma upp. Det är lite roligt ljud ju ändå, eller? Det fjärtar ju. Ja, Golf R. Det är långa kurvor man kan komma som en jävla demon, som en... Paul Walker. Nu jävlar ska du få något till. Stare and drive. Alltså jag ska säga det. Tarek imponerar mig i sina helvete. Han åker som fan. Alltså han har koll och han fegar inte för 5 öre. Han bara, jag skiter i pinnarna, sa han. Det här är fan coolt. Det här är nya C63 SE Performance. Sjukt fet är den inte? Mm. Den är riktigt jävla snygg faktiskt, tycker du inte? Jo. Och den är ju fruktansvärt snygg. Men grejen är varför folk inte gillar den är bara för att de har gått från en jätte... Alltså såhär, alltid V8 i de här bilarna som låter massa. Och nu är den jävla fyrcylindrig, alltså en 2-liters fyra i dem. För mig, det är ju såhär rallygrejer liksom. Men folk vill inte ha det i en sån här sportbil. Det sitter en elmotor på bakaxeln också, så det är 680 häst och 1020 newton i dem. Alltså det är helt sjukt. Det låter ju som att det är mycket effekt, och bilen är ju mindre än en vanlig C63R. Den gör bara 0-100 på 3,3 sekunder eller någonting. Så att den blir ju så jävla tung med elpaketet liksom. Även fast en 4 är mycket lättare än en V8. Men jag tycker den är svinsnygg. Jag vill ha en sån här. Nu är alla banor, så här, det är ju massa banor längs hela den här isen. Som heter så här, som kända banor, Nordschleife och Nürburgring och AMG Mexiko ska vi köra nu. Och då kommer den här lappa liksom varvtider och sektorer. Så nu så kommer det inte vara så goda miner längre. Fan att det här funkar alltså. Jävlar.
Är det klipp nu? Det är klipp. Nej. Den är inte klipp. Den är inte upp än. Den sitter på där. Ja, den hänger. Den kan hänga lite. Du kan ja, den. Vi kan försöka putta bak. Ja, men det kan gå. Geni alltså. Du måste vara den starkaste mannen i världen. Ingen geländervägen plockar dig alltså. Det var det jävligaste jag var. Jag var helt säker på att den satt fast. Den bara låg uppe. Du bara puttade den över den där. Shit alltså. Ja, fan har du i benen? Vi ska inte ha någon bricka här. Inte den här bilen. Det är så kul! Nu gillar jag typ den här mer än av, men det är lite stil i det här också. Alla andra aktar sig för vallarna, du använder dem istället. Ja, fy fan. Bara toucha lite. Det är klart där. Hur fan vad gött. Det var nästan tog i vallarna lite där. Man blir inspirerad av det. Ja, eller hur? Det var inte kul när det sprutar grejer. Okej, nu börjar ett helt varv här. Inte tappa slant. Det här fixar du. Only sideways. Ja, only sideways. Du får ju slänga fram och tillbaka hur mycket du vill egentligen. Förstår du att vi är uppe och rider på den? Vet du, jag tror att det är kört nu. Oh my god! Förlåt, det är jag som hetsar honom. Kom och kolla! Julet står just... Kom ut här får du se. Jag kan inte komma ut. Ja, men kom här. It's kind of my fault, though. I told him, try one lap now without straightening. Yeah. And he almost had a perfect lap. Perfect. It looks like almost. Men vi ska byta skivor när vi ändå har. Vad ska vi göra? Thank you very much. Thank you very much. Här har vi provat på det också. Jag gör ordentligt på en gång. 1, 2, 3, yay! Det här är fan coolt. Att få köra den här. Jävlar. Och den här bilen i hål. Fast jag vet inte, vi måste aktivera någonting. Nu har vi typ 100 elhästar. Den kör du på el bara? Jag tror det, den låter inget. Jo, den är igång. Fast den här låter ju inte heller någonting. Vilken hastighet! Och så direkt kraft också. Ja, alltså jag håller så lite gas. Kolla nu vad jag trycker på. Oh, jävlar. Alltså det går inte. Åh nej! Den är med direkt alltså. Shit. Helvete. Alltså. Oh, nej. Jag ställer till det. Det ska bli kul att se din reaktion. Oh my god, vilken jävla bil den där alltså. Jo, han är helt sant. Kolla nu, nu trycker jag full nu. Ja,
Den här bilen kommer, de här två bilarna kommer direkt från press release, alltså de har ju liksom, de här bilarna är nya. Och nu sitter den där. Du är första i världen som satt den i snön. Ja! Grattis! Well done, well done. Första avåkningen någonsin med en sån där, det är ändå... Du har ändå skapat historia. Jag parkerar den där. Och det roligaste är att du säger alltså en sekund innan, bara, fan vad bra du kör. Nej men han kör inte. Alltså på riktigt en sekund innan. SE Performance, 10 av 10 bullar måste jag säga. Alltså den har inget turbolagg. Nu är det svårt att avgöra när man kör på is, men helt fantastisk bil. Alltså den klipper på. Och som det känns så har den inget turbolagg liksom. Det var länge sedan jag körde så här. Nej! Det var länge sedan jag körde så här mycket bil alltså. Herregud vad jag har kört bil. Men det är ju så man vill ha det. Man vill ju inte känna så här, fan jag vill köra mer, jag vill köra mer. För nu har det alltid varit så här. Inget gnäll, alltså vi har alltid så här känt en timme innan vi slutar att nu räcker det. Och då, men det är ju fortfarande svinkul så att nu drar vi iväg här allihopa. Att den inte får sladda in i vallarna, det är inte bra för bilen. Det är visst bra för bilen, det är bra för content. Han förstår inte. Jag kom 30 meter. Ja. Om alla hjälper till tror jag fan vi får löst den. Det sitter fast. Nej. Jo, det gör det. Den är värdelös. Den är helt... Kom med P-skivan då! Någonting. Ja, det skulle hända någonting. Det är kul att åka med Tarek, tycker jag. Det händer ju något i alla fall. Räddan i nöden. Det är kul med Tarek. Jag vill bara åka med Tarek. Han kör ju bra. Han kör ju bra. Alltså, svinbra. Okej. Du har en triggerhål. Ja. Jag har en. Man måste ju ha en. Du kom hit och har aldrig kört is och nu är du liksom... Nej men jag är nu kan, supernöjd. Ja men nu kan du ju det. Du har ju satsat. Vissa av de här har inte prövat gränserna. Ja, nej, man det... måste göra det. Det måste man göra. Ja. Nu. Ja, vi ska inte sätta den ner. Vad tror du? I'm
din bricka. Han vill ha min bricka, säger han. Det här är ju tre hål direkt. Mm. Nej, två kanske. Det är bra. Jag gillar när de kör på max. Jag blir stressad när hon står. Det var så här, skönt, vi ska ändå in till Pitterus. Nu tar vi det lugnt här sista. Och sen, ja, det tog det jätteolugnt. Jag tror på en dubbel här, ja. Ja, jag med. Ja, jag men du har ju ingen. Har du ingen bricka? Nej, alltså min bricka är på riktigt. Du kan ju få låna min. Ja, jag kan låna din. Så kan jag, du får två låtsas så. De kommer ändå inte kolla vems bricka det är. Nämen. Och den upptäckte man nu. Så där ska vi göra så. Vad fan? Jag har ju stått i husbilen här. 15 före, efter. Sån ska du ha. Det vill jag ha. Sälj huset. Nej. Flytta in en sån. Där ja. Den där ska man haft, som du sa. Joel och, vad heter hon? Ja, men i The Last of Us. Ja. Hade de haft en sån där hade de inte haft några problem. Nej, då var de klarade sig. Så skulle man ha skänkt den till dem kanske. Ellie. Ellie och Joel. Ja. Skjut här, där borta. Ser du det? Nej, skit i det. Skjut! Blåsa fullt! Jag ska byta nu. Nej! Byta vad? Kan du sätta på traction control? Nej! Jag ska köra på isen. Alltså, det kan du vill gasa, du måste gasa. Nu här kommer du ut. Jag vill ganska ta paus. Nej, det är tredje gången. Vi lånar våra filmandant. Nu gör du likadant igen. Det blir sådär när man får spin så håller man fullt. Sen när det greppar så far det bara rakt fram. Inte igen! Det roliga är att han bromsar ju hela vägen till vallen, sen så bara klämmer han fullt. Du går liksom in för att bromsa, sen... Ja. Tyckte jag körde rätt in i snövallar och allting. Ja, du hoppar ganska mycket sista varv. Jag vill ha en sån här och allt annat vi har kört i helgen. Ja. Men de håller ju, det är helt sjukt. Det är den här som strular en gång. Att formatiken varit varm typ. Mm. Är det långt? Så ja, då ska vi röra oss ifrån Arjeplog. Men helvete vilken jävla helg det har varit. Tusen tack till Mercedes-Benz Sverige och Mercedes-AMG. Som har allt det här skiten i Arjeplog. Det har varit helt otroligt. Jag har kört så fruktansvärt mycket bil. Och jag är hes. För jag har skrikit och skrattat som fan. Jag är fan lite less på att köra bil faktiskt. Och igår när jag låg i sängen helt still. Så kändes det som att jag sladdade fram och tillbaka. Tusen tack till alla som har varit med. Tusen tack till Arjeplog. Vilket jävla väder. Vilket jävla landskap. Fantastiska människor som har varit med på det här. Och ja, ännu en gång tack till Mercedes-Benz Sverige. Men nu ska vi hem, för vi har mer grejer att göra. Kolla här, det var sinnessjukt sätt i Sverige alltså, kolla. Perfekt alltså. Det glappar ingenting. Helt jävla perfekt. Det är precis som att få i en kolv i en cylinder. Den måste vara helt rak för att komma i. Man ser liksom ingen glipa där. Tycker ni är jävligt mysig den här flygplatsen? Det är liksom lite såhär lappstuk på incheckningsdiskarna, kolla. Från att man kom till Arlanda och ända tills man lämnar här stället så tar Mercedes-Benz hand om en. Här har vi en kyl med hur mycket dricka vi vill. Och så mackor överallt. Överallt. Så perfekta mackor också i... Ja. Man kan ju ta en av varje. De andra som inte har det här, de sitter där ute. Helvete.
Jag har nog slagit världsrekord i, om man kollar, jag är inte den som har mest botar i liksom Stockholm City. Men om man slår ut på hur många botar jag har och på hur ofta jag är här, så slår jag rekordet. Jag förstår inte. Och de, alltså hur kan man, alltså här, i Göteborg, vad kostar det? 5-600 spänn för en, det kostar 5-600 spänn för en bot, eller hur? Och här kostar det 11-1200 spänn typ, det här kostar 900. Ni ska åka till fordonsbolaget och de har en sjuhelvetesbil där inne. De har säkert fler sjuhelvetesbilar, men det är en som jag tänker på. Helt klockrent väder som vanligt när kameran är framme. Jag trodde vi skulle få träffa Film-Olle som alltid har filmat mig förut och redigerat alla videor. Men han var sjuk en sån här vacker dag, så att han är inte på plats, men det är lugnt. Gustav Malmström är på plats så att han tar hand om oss. Men de har någon, nu hade de ju sålt en av bilarna jag hade tänkt mig. Men den bilen som, ja, där står en till G3RS. Alltid när man kommer upp här på parkeringen så ser man någonting. Bara, åh fan, om det är på G. Så när jag kör till helgen, fy fan. A45. Jag älskar ju de där, det man gör ju det, titta. Alltid fetare i verkligheten också. Ja, jävlar, vad fint. Ja, den ser fan superrå ut. De här ska vara till kolfiber. Tänk dig ett nya G3RS som den där jävla bilen ska kosta i andra hand. Det är ju 5 mil. Ja. Sjukt. Gör du det? Påkörd. Vad i helvete? Vad fan? Alltså, vilken jävla, jag är sån jävla otursfågel. Alltså, det går inte att vara i Stockholm. Vad fan? När jag blev påkörd? Vad har bilen varit? Den har ju stått på gatan nu, väl antagligen någon som inte kan parkera. Alltså, det är väl en jävla tur att jag inte är R6an längre. Nu blir jag glad. Alltså, vad har folk för problem med att köra? Två gånger med R6an. Vi har varit påkörda i arslen med den här och nu har de kört in i bak också. Jag brukar ju, men alltid med R6an tog jag alltid kort på bilar runt omkring mig. Mm. Men det gäller ju att det inte har flyttats då, men med den här gör jag aldrig det. Men jag ska ha tagit kort, stod någon vit bil bakom oss när vi gjorde det? Men det stod ju när vi parkerade, vet du. En vit bil? Ser du det här? Har du kört in i min GLA? I will find you and I will kill you, okay? And you'll find I will kill you. Fire! Fire! Ja, det var kul att se på lite bilar. Det är, vi pratar mycket. Nej, men alla säger ju det att så här, den här marknaden för sportbilar är ju helt, den är så uppskrämd så att det är liksom aldrig sett såna här höjder. Jag vill ju ha en 488 GTB mest av allt. Och liksom hur de bilarna har bara liksom allt, ja, men allt sticker i pris. Även bilar som inte är specialmodeller. En 488 GTB är ju inte en specialmodell. Det är ju inte som en 458 special eller en 488 pista. Att sådana sticker i pris, det förstår man ju. Men alltså att base-modellerna även sticker, det är så jävla rubbat. Mm. Så det gäller ju att hitta, man får ju liksom hitta, köpa av folk som liksom inte bryr sig så mycket om att tjäna pengar, utan mer folk som vill att bilen ska hamna i rätt händer. Mm. Och det har jag gjort kanske, så att vi kan ha en bil på G. Men jag har ju sagt att till mig själv att jag inte ska säga så mycket om vad jag kollar på för bilar, för att jag märker att jag trodde folk ville veta vad jag gör och vad jag kollar på, men folk ser det som att jag bara snackar om att jag ska köpa någon bil och sen så blir det inte så. Men det är ju inte så att man köper första bästa jävla bil man vill ha. Alltså ibland så vissa bilar som jag väl har haft så här, ja, det finns inte en rimlig affär, det är inte bra just nu, så då byter jag och vill ha något annat och så funkar, alltså här, man köper väl inte bara första bästa jävla bil man tänker på, så är det ju. Nej, nu åker vi hem till Göteborg och funderar lite. To be continued. To be continued. Wow, kolla på det här. Fy fan, jag älskar våren. Titta. Vi är hemma igen och jag har precis tvättat bilen. För den ser ut som helvetet. Vi har åkt till Umeå en sväng, sen till Sveg,
Stockholm och nu till, alltså en jävla massa vänder. Men den är ren nu. Tersen biter bra alltså. Titta. Men det är som att jag liksom har, det är de jävla bilgudarna där uppe har gett igen för att vi höll på och plågade och körde sönder Mercer i helgen. Som ni såg tidigare så upptäckte jag att det blivit påkörd bak i bilen. Och nu när jag tvättade den upptäckte jag också att de har sopat upp dörren. Så in i helvete i förardörren. Så först det här. Härligt. Och sen här. Kolla på den där. Den syns ju. Kolla. Fy fan vilken elak. Ja, jag kanske förtjänar antar jag. Alltså det suger. Men det var ju just av den anledningen jag inte orkade åka liksom R6 till vardags. Det känns ju bättre att det inte är den, men det suger ändå för att man funderar ju på vad fan folk håller på med. Det är ju en ny bil på G. Jag håller på och kollar. Ska åka och kolla på en bil imorgon tror jag, som jag har väntat på att ägaren ska komma hem. Men jag säger inte så mycket mer för att jag trodde ni gillade när jag liksom visade upp lite vad jag kollar och sådär. Men folk verkar bara se det som att, åh men fan vad du snackar, du köper ingenting. Men nu säger ingenting, nu får ni bara se när det dyker upp någonting. Men tack för att ni har varit med ännu en vecka. Jag älskar er, jag älskar att hålla på med det här och lägga upp videor vecka efter vecka och visa er vad fan jag håller på med. Eran pepp betyder allt. Så att se fram emot det här året. Våren börjar, den är typ här. Så att jag är peppad. Gå in och beställ en Hanhare-tröja. Min vita är min favorit och det finns. Även så, fan vad anfådd jag blev, jag sprungit efter trappen. Gå in och beställ en Hanhare-tröja så supporten är allt den här jävla skiten jag håller på med. Det finns vita som är min favorit och det finns svarta som är de mest populära. Så att gå in på roadway.com och beställ en tröja. Jag kan lägga en länk nere i beskrivningen så blir det enkelt för er. Tack för att ni har tittat. Jag älskar er support. Ni är bäst. Skit ner er. Hej.